Tjingeling och välkomna ska vara till ett helt nytt avsnitt här på vår kanal. Då tänkte vi hoppa lite studsmatta. Då tänkte vi krocka på varandra lite, eller hur Miriam? Ja. Hur ska det kännas? Det känns... Och så ska vi klart göra illa varandra så hårt vi bara kan. Så, nu ska ni vara med oss och nu kör vi! Och ni ska inte göra det små. Det gör bra mycket ont. Så vi ses i nästa video. Tjingeling, hej då!